Tjola hej, tjola hoppsan sa. Välkommen till flyttvloggar. Tjola hoj, tjola hoppsan sa. Nej men alltså grej, dagen är kommen. Alltså jag ska börja flyttstäda, flyttpacka, flyttgöra allt. Och ni kommer få hänga med, jag vet inte hur många videos det kommer bli. Men alltså ni kommer få hänga med, chilla och bara hänga med som sagt. Eftersom att det är visst många saker som behöver göras. Man behöver packa och allt möjligt. Så det kommer bli lite så här pack. Packa upp, room tour. Jag ska göra en liten video så här med dem jag ska bo med. För vi ska vara fyra stycken som bor, typ fyra kompisar. Det blir så lite kollektiv, men det är så mysigt och nice. Men alltså jag taggar, alltså vi hör ni, alltså jag ska flytta hemifrån. Alltså man blir bara... Och första stoppet efter mitt rum är att vi måste ner i min källare. Eftersom att vi hade planerat någon gång att flytta. Det blev aldrig av, liksom man kom där och bara... Mina föräldrar kollar fortfarande, de är så kräsna. Men så jag är redo och kan använda lite banankartonger från dem. Jag tänkte berätta lite saker som jag tror faktiskt ingen vet. Eller alltså folk vet det kanske, jag vet inte. Men jag tänkte i alla fall berätta lite gullig grej. Jag har bara flyttat en gång i hela mitt liv. Och det var inte ens långt. Det var från mitt gamla rum. Inte rummet bredvid, för det är garderob. Utan det rummet där nästa. Och det gjorde jag typ när jag gick i fem. Man var då 10-11. Så den enda flytt jag någonsin har gjort i hela mitt liv. När jag inte hjälpt till typ släkting att flytta. Det var att flytta från ett rum till ett annat rum. Man bara, vad händer här? Alltså har man vissa kompisar kanske flyttar så här 5-6 gånger. Man har släkten som flyttar massor med gånger. Så man själv bara, hej, jag är född och uppvuxen i det här radhuset. Jag föddes typ så här, kanske typ så här 6-7 veckor efter att flytta in. Men ja. Men det jag tänkte börja med är att jag ska ta alla mina skjortor här. Och bara alltså, lägga ner dem lite så här bäddgräsar. Så ska jag visa alldeles direkt hur mamma gav mig det tipset. Det är som till exempel långhängande tröjor, långhängande skjortor. Alltså, det är 30 grader ute. Vem fan kommer använda det? Alltså, jag kommer inte orka med det där. Man kommer redan nu. Jag sätter sönder bara här. Och bara kommer här och bara... För då går mamma mig det här fina tipset. Du tar din lilla grej som du har på galgen. Och sen så lägger du den bara ner här i. Och sen bara... Boom! Klart! Åh oh, nej, nu fick jag lock för det. Nej, nu fick jag tinnitus. Varför fick jag det för? Oj! Ja, men som sagt, du lägger en bara ner här. Det var så hemskt nu när man började ställa undan så. Nu så man märker till exempel, vad fan är det här för fläckar och märken och allt möjligt som har kommit. Jag minns inte, jag vet inte om det var när jag flyttade in i femman. Eller om det alltid varit här. Så kommer man bara... Fredrik, är det du? Man bara, jag har ingen aning vem som kan ha gjort dessa fläckar. Någonting som även är positivt är att man både hittar kondomer, aldrig använda, och parfym som man trodde hade förlagt någonstans. Man kommer där och bara, hopp. Det är inte positivt att man gör det här någon gång i alla fall, så man hittar saker som man trodde var spårlöst försvunna. Jävlar vad tung den här var. Alltså jag är för svag för shopping. Paniken var ju ändå för jag skulle gå ner med den där korgrejen. Och så råkade jag slå till tavlan. Men som du sa, det levde den med den där jättet. Åh gud, nej. Okej, okay. Överlev tavla. Den är typ rakt överlever. First of many things är i alla fall klara och färdiga. Och så som ni alla vet så har man ju massor med onödiga saker i sitt skrivbord. Alltså till exempel, vad har jag? Plastmuggar. Men de plastgrejer är, alltså okej, okay, det brukar jag inte ha. Men alltså, man har alltså möjligt konstiga saker. Så då tänkte jag bara alltså, gå igenom lite, rota igenom och sen slänga min fina Nallepufa-perskorg. Har ni sett någonting gulligare? Så det här blir verkligen bara... En läskig del av alla ställen. Jag har ju utrymmen här under sängen och ibland glömmer jag bort vad jag har här. Man bara, vad kan Fredrik ha gömt under sin urs? Det är mattesaker.
Svar. En rätvinklig triangel kan vara likbent. Men usch, det här känns det där vill jag inte ha med mitt nya hem. Jag har Albert från Heisenberg som jag köpte på Gotland. Jag har massor med iPhone-skal. För en gång till så tänkte jag så här. Men om jag har på mig rosa skjorta måste jag ha på mig ett rosa iPhone-skal. Om jag har på mig vit skjorta måste jag ha vit skal. Så man ska så här, sitta och matcha med och sitta. Man bara, vad höll du på med Fredrik? Vi har Diovax. Någon skär. För att putsa skor. Lady Gagas album. Mer för att putsa skor. Och jag har topp. Jag hittade det bästa av allt. Och eftersom att jag är väldigt ensam som mig så var jag väldigt förvånad. Men jag äger faktiskt ganska många kondomer. Oj, jag vet vad här, här kommer kondomerna överallt. Lyckan är nådd totalt. Jag bara, oh my god, vad tungt den vägde. Jag har ett par äkta, riktiga Apple-hörlurar i min iPhone-kartong. Det här var ju typ det bästa som kunde hända. Alltså, oh my god! Då har vi hela en kartong packat allt. Jag är så jävla... Nej, alltså, jag har så dålig balans! Dock, det är någonting jag har. När jag känner så här, jag packar en kartong. Jag känner att jag är värd en fika-paus. You wanna fika? You better take some juice, bitch. Alltså, jag känner så här, kan man göra någonting mer tjänst? Man har lite fika, man har någonting att dricka och sen bara... Och sen bara sitta och fika, alltså jag känner att jag förtjänar detta. Jag har packat hela en kartong, en sån där korg. Jag ska spela in en YouTube-video till snabbt. Jag tänkte ha det med en hudvårdsrutin. Och sedan ska vi packa till kartong för att... Jag känner att en kartong kan inte riktigt vara nog. Lite mer måste vi göra, lite mer Fredrik innan du förtjänar mer fika. Det känns bara så konstigt att jag ska flytta ifrån stället. Jag föddes här, jag lärde mig gå här, jag började äta mat här, jag har firat 19 födelsedagar här, 18 julaftar och man kommer vara här och bara... Alltså jag flyttar ifrån stället som har varit en alltså så här, ultimata trygghetszon i hela ens liv och bara... Nej, och nu ska jag ut på nya äventyr här i livet. Alltså, förstår ni? Eftersom att mina föräldrar inte kommit hem och de kommer säkert komma hem på många timmar så kommer det säkert inte bli någon ny mat. Så man får gå in i kylskåpet och ta fram sina rester. För det är ganska billigt och smidigt att värma på. Tjalalalalala, potäter har vi så. Jag känner så här, alltså klockan är just nu typ 8:15. Jag ser på lite tv, jag äter mat. Jag har lite juice. Hoppas inte mamma och pappa ska göra någonting till det här till någon speciell juice. Men jag känner också så här, man får passa på att njuta medan man fortfarande bor hemma. Sen kommer man komma där och bara, nej det var för ditt. Så jag ser lite på American Dad och bara sitter och chillar i livet. Det som är positivt som mina föräldrar inte är hemma just nu. Och kommer flytta hemifrån att jag kan duscha när jag vill. Vi kommer inte ha något så här, nej ingen duschar efter bla bla bla. För då kommer det vara större att kunna bäcka familjen. Så nu får man duscha när man vill. Men hoppas att ni gillar den här lilla flyttvlogg-ish-grej förberedd för flytt-ish. Det kommer bli några till inom denna serie. Bro, jag vet inte hur mycket pack i pack det blir, men det kommer bli lite så här house-story, lite allt möjligt. Så ha det så bra. Puss, puss.